Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag ska vi kolla på en riktig klassiker. Moras Classic-serien. En klassisk röd morakniv med trähandtag är väl kanske jämte dalahästarna det mest svenska hantverk som finns. Mora har ju ett stort utbud av modernare knivar, men de flesta som hör ordet morakniv tänker nog ändå på det röda spolformade handtaget på någon kniv som fanns i slöjdsalen när man var liten. Det här är ju en knivtyp som aldrig riktigt har försvunnit ur Moras sortiment. Det har funnits som snickarknivar och sådant. Men med deras nya Classic-serie, eller nya Evolutai kanske, så har den väl återuppväxt lite. Och jag tänkte vi skulle titta lite på det. Med 135 mm blad är Classic 3 den största i dagens serie. Sen har vi Classic 2 som har ett 105 mm blad. Classic 2F med parerskydd. En Classic 612. Vi ska jämföra de två lite senare. Sen har vi en 201. Den är i samma storlek som en Mora 1. Den ursprungliga Moran. Och sen har vi en 1-0. Den minsta av dem alla. Med ett blad på 77 mm. Vill man spara några kronor kan man istället titta på en 612 istället för till exempel 2F. De är ganska lika förutom den här snygga betsningen på 2F. Men 2F har också en genomgående tånge som är nitad. Det har inte 612. Och den polerade ryggen på 2F återfinns inte heller på 612. Gällande det betsade handtaget så är det ganska snyggt använt intryck. Riktigt så ser det inte ut på en klassisk morakniv när den slits, utan det blir mer så här då. Gärna med lite limrester och sånt kvar. Här är också en Frost, ett av de äldsta moraknivtillverkarna. Många skulle nog säga att det är vansinne att batonga med sina moraknivar, men trots allt det är ju en liten billig kniv där, eller ska i alla fall vara. Och jag har batongat en del med den och tycker att det funkar ganska bra. Jag har inte känt något i bladet. Man får hålla sig ganska små bitar. Det får man göra. När jag betongar med den så brukar jag dessutom försöka hålla greppet på själva bladet. Så blir det inte lika mycket påfrestning på den här rat-tailen in här. Och handtaget. Ja, kanske lite för segt egentligen. Det gick ju. Sitter som sten. Kan man fråga sig varför man ska göra det här. Det är väl kanske för man tycker det är kul om man har nyxa med sig. Sen är det ju enklare med de här små bitarna att använda kniv. Så är det ju faktiskt. Och känns även säkrare. Det är ju något av en träarbetningskniv så det funkar hyfsat. Den är kanske inte tänkt för att göra feathersticks med från början. Men funkar helt okej. Värt att säga är ju att det här spolformade handtaget ser ju jäkligt halt ut om man säger så. Och det känns också ganska halt när man bara håller in. När man arbetar med den så är de dock jäkligt bra. Man får ett jäkla bra grepp även utan någon parerstång så att säga.
Det går ju inte att dra eldstål på Classic-seriens ryggar, så här är det andra medel som gäller för att tända eld. Sen så det är plastslider som gäller. Lite bättre finish och en läderhälla på den nya Classic-serien istället för plast. Men båda två sitter riktigt okej. Det här är ju sådana parerstänger som låser lite av det också. Men även de här utan parerstång sitter faktiskt förvånansvärt bra. Skulle inte bära dem upp och ner på en ryggsäck, men det sitter ordentligt. De sitter ju helt okej i skärpet. Jag har prövat att haft dem i dangler, men den kniven är lite för lätt för det egentligen, tycker jag. Här är för övrigt min första morakniv som jag fick som 6-7-åring. Tidigt 80-tal gissar jag, eller 79 kanske. En klassisk scoutkniv kan man säga. Också en Frost. Ganska liten. Ja, då tackar jag för mig med den här lilla titeln på den klassiska Mora Classic. Serien kan man väl säga, men vi har koncentrerat oss på Classic nummer 2. Riktigt trevliga knivar. Andas lite mer tradition och andas ju verkligen Sverige om man säger så. Än de nya Mora-knivarna som också är väldigt bra, men kul att ha med sig ibland. Det är kanske inte den bästa vildmarkskniven, men den funkar i alla fall när man campar och sånt, utan tvekan. De är ganska dyra de här nya i Classic-serien. Särskilt om man tittar på sådana vildmarkssidor och sånt. Då ligger de nästan för Moras retailpris runt 300 kronor. Och det skulle kanske inte jag betala. Det går att hitta dem billigare om man söker på lite så här verktygsfirmor och byggfirmor eller vad man ska kalla det. Och även jaktsidor på rea och sånt. Så det går att komma ner. Jag har betalat nästan en tredjedel av vad vissa sidor tar för mina i nummer 2-serien i alla fall. Så det är värt att titta runt lite. 300 spänn skulle jag inte betala för dem.
Men tack och hej, så hoppas jag vi syns i skogen nästa gången. Hej!